Och vem är det som står där då? Aha, det är Mark. Kanal 1 imorgon klockan 19. Okej, hurricane's gone, all clear. Se vad som kommer ut ur skåpen hos härliga Harry när stormen lagt sig klockan 19.30. Du är den människa som har betytt mest för mig. Inte det. Inte efter så lång tid. Men du ska... Du ska... Öhmans varuhus med kvällsöppet klockan 20 imorgon. Kung Albert förde vår egen drottning till bordet vid banketten när det belgiska kungaparet gästade Sverige. Reportage 20.45. Och hur går det för Sverige i landskampen mot Nigeria på Råsunda? Det ser vi klockan 22. Vad vi vill nu är... Men herregud, vet ni vem han är, mördaren? Spänning bortåt midnatt. Den vite riddaren, tredje delen, 23.40. Och Striptease granskar vapenhandeln i Sverige klockan 00.40, alltså 20:01 i morgonnatt. Kanal 1 dygnet runt. Ja, nästan i alla fall dygnet runt. Sent i morgonnatt klockan 1. Och då är det ju redan fredag. Och då kan jag alltså redan nu säga imorgon eftersom det nu redan är torsdag. Vad krångligt det kan bli det där med tider och dygn ibland. Nu är det i alla fall hög tid för oss här i ettan och tacka för oss. TV2 sänder Glashuset cirka 45 minuter till. Men vi ska alltså visa torsdagens programtablå och spela lite musik för er. Det är Oscar Petersons trio och Nelson Riddles orkester. Och det de spelar är Someday My Prince Will Come. Och natt och på återseende i Kanal 1.